Träningshjälpmedel är någonting jag testar en hel del i Max recenserar till exempel, och det händer att jag använder även i mitt arbete. Jag har fått en hel del frågor om det, och det är det vi ska prata om idag i dagens avsnitt av Fråga Max. Så hej och välkommen till ett nytt avsnitt av Fråga Max här på mspgolf.se. Det är jag som är Max, och idag pratar vi träningshjälpmedel. Med andra ord, allting som kan hjälpa oss att bli en bättre golfspelare, allting som säljs, eftersom träningshjälpmedel har en tendens att kosta ganska mycket eftersom det lovar så stora resultat, tror jag. Men vi ska prata om det i alla fall. Jag har fått en hel del frågor om just träningshjälpmedel, och vi börjar med en gång. Första frågan är ganska enkel. Hej Max, vad tycker du om träningshjälpmedel? Ja, frågan i sig var enkel, svaret kanske inte är lika enkel. Jag tycker bra om träningshjälpmedel, så säger jag. Men vi behöver prata lite grann om vad som är ett träningshjälpmedel och vad som är ett träningshjälpmedel som inte fungerar. Så kanske vi kan kalla det. Vi kan dela in det i två olika nivåer egentligen, eller två olika kategorier. Vi har de träningshjälpmedel som till exempel är till för att tvinga in mig i en viss position i en sving, i närspelet, allt vad det är. Jag tänker till exempel tröjor som finns, jag tänker att det finns saker för närspelet som ska hjälpa oss att hålla handlederna på plats. Allt sånt där, det är träningshjälpmedel som jag inte ger mycket för. Och vi kommer snart till varför. Sen har vi de som ska helt enkelt hjälpa oss att få en känsla, hjälpa oss att bygga upp någonting. Jag tänker till exempel på Orange Whip, vi har DST Compressor Club, alla de här som helt enkelt gör att jag måste göra någonting för att ha användning av träningshjälpmedlet. Inte att jag behöver bara sätta dit träningshjälpmedlet och sen köra så kommer allting vara löst. Så kan vi också dela upp det. Och anledningen till att jag tycker så mycket om de här sakerna som kräver att jag tänker att jag känner efter och att jag gör rätt för att de faktiskt ska fungera, det är helt enkelt för att det är därifrån jag som människa kommer lära mig mer. Där kan jag få in känslan, jag kan få in en förståelse för vad det är jag behöver göra. Jag kan använda den 2-3 gånger för att sen lägga bort den och försöka kopiera samma känsla med en vanlig golfklubba, så att säga. För det är ju där vi faktiskt vill göra det. Och det är där vi har problemet med många av träningshjälpmedlen. De får ju inte användas på golfbanan, så att om de då tar över allt för mycket, som till exempel någonting som tvingar mig in i en position, då kommer jag kunna börja lita på det här träningshjälpmedlet. Det känns jättebra när jag står på rangen till exempel och får använda det hur bra som helst. Men vad händer när vi tar bort det? Där har vi en viktig fråga, och där är ju egentligen anledningen till att jag kanske inte tycker så mycket om de delarna. Med en liten, vad ska vi kalla det, med en liten, ett litet undantag, det är spelare som kanske behöver lära sig någonting nytt. Jag kan tänka mig till exempel en swing guide som jag har använt en del, det vill säga någonting som jag fäster på klubban för att lära mig att ha en böj i handleden, alltså en handledsättning. Jag har använt den med ganska stor framgång för nybörjare till exempel, som kanske inte är vana vid att swinga en klubba, som kanske inte riktigt förstår vad det är jag pratar om. Där har de ett jättebra sätt att få feedback på om de gör rätt eller inte. Och ur ett sånt perspektiv så kan de verkligen fungera, de här träningshjälpmedlen. Men är man en mer erfaren golfare och till exempel, ja, så tycker jag inte att de är lika effektiva som de kanske borde vara. Och de för det första, eller för det andra menar jag, använder väldigt mycket känsla. Det blir en, eller väldigt lite känsla, det blir en trygg känsla av att man har ett träningshjälpmedel, med den trygga känslan förlitar man sig ofta allt för mycket på, och då när man tar bort det och kommer ut på golfbanan, då är det som bortblåst det där du har tränat på. Så att det finns plats för dem, tycker jag, absolut. Är de använda på rätt sätt, det vill säga kanske någon sving bara och sen försöka kopiera känslan, ja, men då kan de nog få godkänt av mig. Men framförallt tycker jag om träningshjälpmedel som tvingar dig som spelare att tänka efter, tvingar dig att känna efter och försöka se till att du lyckas med någonting specifikt. Till exempel som sagt en Orange Whip eller en DST Compressor Club. Fråga nummer 2. Hej Max, vilket träningshjälpmedel är din favorit att använda vid träningar? Och då är ju frågan om vi menar mina träningar, om vi menar elever som jag arbetar med eller spelare som jag arbetar med. En favorit jag har kommit till, det är såklart DST Compressor Club. Det är den första grejen jag recenserade på Max Recenserar till exempel. Och den tycker jag verkligen hjälper många spelare på olika nivåer. Och den har även hjälpt mig, om jag ska vara helt ärlig. Jag använder den till och från. Men det är nog det hjälpmedel jag det senaste året i alla fall har använt absolut mest på golfare av alla nivåer. Som spelar höger i alla fall, eftersom jag bara har den på höger sida. Så DST ligger väldigt, väldigt bra till. Personligen har jag även börjat tycka väldigt mycket om Orange Whip, som det heter, för den som inte har sett det, så är det helt enkelt en klubbliknande grej med en stor
som ska se ut som en apelsin, jag gissar därav namnet. Orange klump på ena sidan. Och en glasfiberskaft som hela tiden ska hjälpa oss att ha lite koll på vart svingtyngden är, om vi kallar det. Alltså tyngden i klubbhuvudet är under svingens gång. Det funkar bra som uppvärmningshjälpmedel, men även att förstå lite grann svingspår, bladposition faktiskt, även om det inte är ett golfblad, utan bara ha koll på hur många spelare vart allt det tar vägen. Så det har faktiskt också blivit en favorit. Sen har vi naturligtvis träningshjälpmedel som jag tycker Superspeed Golf är ett träningshjälpmedel. Men det kanske är ett träningshjälpmedel på ett lite annorlunda sätt, där vi pratar mer svinghastighet. Men där är Orange Sweep och DST, det är faktiskt två stora favoriter. Sen om jag skulle rekommendera ett träningshjälpmedel till någon, så är det första skulle jag säga, det är siktpinnar. Två siktpinnar, så kan man göra enormt mycket i form av övningar. Man kan använda dem till att förstå väldigt mycket och allt vad det är. Så där är nog det största träningshjälpmedel jag använder absolut mest. Men jag ser det ibland som ett träningshjälpmedel, så säger vi. Så att träningshjälpmedel, så är det siktpinnarna absolut först jag skulle rekommendera. Men även en Orange Whip eller som sagt en DST Compressor Club gör en stor nytta för spelare som behöver det, eller som helt enkelt kan behöva träna på olika saker där dessa grejer hjälper till. Fråga nummer 3. Hej Max, vilket träningshjälpmedel kan du rekommendera en slicare? Och jag tog med den här frågan inte enbart för slicer, utan jag tog det för, tänkte jag, för spelare som har problem med att ha kontroll på bollflykten. Eller helt enkelt vad bollriktning, om vi kan kalla det. Och faktum är att jag har en stor favorit när det gäller just det där nu för tiden. Det är just Orange Whip som jag precis pratade om. Det är ett träningshjälpmedel som jag har använt mycket det senaste, vad ska vi säga, den senaste säsongen, eller mycket mycket, men jag har använt en hel del den senaste, sista halvan av den förra säsongen, så säger vi. Och det den gör så att det ger möjlighet att kontrollera lite mer vad klubbhuvud är. Det är lättare för mig att lära ut svingspår och hur man kan göra för att manipulera det svingspåret med en Orange Whip till exempel. Det kan vara svårt ibland med klubbor, eftersom det är svårt, kan vara svårt att känna vad som är längst ut. Men någonting där du helt plötsligt har en väldigt tyngd längst ut, så det är lättare, upplever jag, för både mig själv men även för spelare jag coachar, att helt enkelt ha koll på vart det är. På så vis kan de ha lättare att förstå hur de kan förändra sin sving för att få den där grejen att röra sig i ett annorlunda sätt. Och det har hjälpt mig med att kontrollera just svingspår för väldigt många spelare. Och det i sin tur gör att man kontrollerar helt enkelt vart bollen tar vägen så småningom. Även där skulle jag nog säga att även siktpinnar kan vara en väldigt, väldigt bra idé. Jag använder det som till exempel bara visa hur man kan ändra svingspåret återigen. Jag brukar lägga dem ner i backen och peka dem lite utifrån, eller inifrån och ut till exempel då, för en slicer, och försöka få dem att svinga lite inifrån och ut för att försöka påverka svingspåret. Så återigen kommer vi tillbaka till de här siktpinnarna, som är en billig investering. Och ärligt talat behöver du kanske inte köpa siktpinnar, men pinnar av något slag, det skulle kunna vara blompinnar också, det är en enorm hjälp om man använder dem på rätt sätt. Så att en Orange Whip, om man är riktigt nördig som jag är, eller om du har en tränare som du kan låna en hos, eller ett par siktpinnar, tycker jag alla borde ha i vägen för att kunna använda i form av att ställa upp övningar och som sagt ha koll på vart man svingar till exempel. Så det är mitt stora rekommendation när det gäller träningshjälpmedel just nu. Så där har vi dagens avsnitt av Fråga Max med inriktning på träningshjälpmedel. Det är en stor djungel där ute, och ska jag vara helt ärlig, så majoriteten av träningshjälpmedel som finns har jag svårt att rekommendera. Jag tycker att det finns, eftersom det går så långt ifrån den sport vi verkligen spelar, då är det inte säkert att det kanske är en så jättebra idé, och många gånger låter det bättre än vad det faktiskt blir. Sen finns det naturligtvis en stor del i att använda träningshjälpmedlen på rätt sätt. Även de jag rekommenderar, även om jag verkligen använder, vill jag se till att spelare använder på rätt sätt. Annars kan det återigen bli en effekt där man helt enkelt inte märker av en förbättring överhuvudtaget. Utan jag har ett ganska intressant blogginlägg om just feedback på träningshjälpmedel på bloggen på mspgolf.se. Det rekommenderar jag verkligen att du läser om du är intresserad av allt det där. Annars får jag tacka så mycket för att du tittade. Är det så att du är intresserad mer av vad vi gör här på mspgolf.se, så kan jag rekommendera dig att prenumerera på vår YouTube-kanal. Vi har även en del andra serier som du ser här under just nu, där du kan klicka in och se lite grann vad vi gör mer här på mspgolf.se helt enkelt. Men annars får jag som sagt tacka för att du tittade. Lycka till med träningen. Och kör hårt!